Hej på er! Dagens vlogg kommer handla om mitt grenrörsbygge. Och just nu så filmar jag med vår nya kamera. Men de filmerna ni kommer att se härnäst kommer att bli med vår gamla kamera. Men det får jag också möjligheten att se skillnaden på den här och den gamla. Och säga vilken ni tyckte var bäst. Den här kameran kommer vi att filma med lite senare. Som att jag har väldigt dåligt batteri på den just nu. Så att grenrörsbygget i sig kom till för att jag hade problem med att sätta upp turbon för att det krockade med bromscylindern när jag köpte top mount grenrör från början. Så att då beslöt jag mig istället för att köpa ett nytt och få möjligheten att det kanske inte passar på den heller, så tänkte jag att det hade varit kul att bygga ett eget. Och det är ändå så här, de som håller på och bygger bil och grejer, de tycker också precis som mig att det är kul att göra saker själv. Så då kände jag att då tar jag tillfället i akt att göra det nu. Så då köpte jag ett grenrörskit från Badass Parts. Då får du motorfläns, turbofläns, och turboflänsen kan du välja själv vad du vill ha, om du vill ha single entry eller twin entry. Sen därefter så får du massa rör till så du kan bygga dig ditt egna grenrör. Så då börjar jag med att göra en fixtur med motorflänsen och ett stag till kollektorn. Och sen fixerar man då rören efter hur man vill ha det. Och det är det som är lite kul, för det gör ju också att du har, men det blir ju din egna lilla fantasi som tar spel nu. Så du kan välja själv hur du vill ha det. Sen så kommer jag köra med en HX35 kopia. Superduper Kina, men det skiter jag i faktiskt. Jag vill ju testa och se hur den funkar till min bil, om det blir ketchup-effekt eller inte. Från början så satte en intern wastegate på turbon, men jag valde att plugga den och sätta dit en extern istället. En Tial 38 mm wastegate sitter det på nu. Och det kommer att sitta screenpipe på den då. Och det kommer inte bli återcirkulerade till avgassystemet igen, utan jag kommer ha screenpipe. För det är det som låter godast och jag gillar det ljudet. Så att det får bli. Jag tänkte att vi drar ut så ni får se hur långt jag har kommit. Man kan ju inte missa direkt att det behövs fyllas igen här. Men jag har material som man kan leka med, så vi får väl se hur resultatet blir. Det är ju svetsat i de flesta böjarna. Det behöver svetsas klart innan vi flänset här till motorn, och även då turbofläns och wastegate-pipan som jag precis punktat dit, bara för att se till så att det passar. Jag ska märka upp så att den sitter rätt, justera in screenpipe. Sen får vi väl se, jag måste ju plana den med. Vad vill du? Jag ska svetsa det, fattar dig. Okej, klar. Tack så mycket. Jag tänkte börja vlogga för eftersom att man håller på så mycket med bilarna. Så tänkte jag att det hade varit kul att börja. Se typ om folk tycker det är kul att kolla och så. Eller Nej, bara kontakten. säkert. Ja, för den. Förhoppningsvis så blir det bra. Det är typ ögonmått hela tiden. Jag behöver bara fixa en bult. Fan, det var tajt. Det tar i där nere vid där masken. Och sen så där kapar jag den och gör en böj. I sådana fall skulle man kunna helsvetsa det här. Sen drar du röret och kör ut den här. Ja! Eller ja, precis. Jag kör den här. Ut här. Ja. För att nu, om jag tar bara turbon så kan vi se hur det blir. Men här kommer ju inte vara något problem. Så då är det röret, men det är om man kan bocka det. Hur fan bockar man det? Bra, sådana. Till så stora. Vad då? Nästan bra övermått. Jag ska åka iväg till en polare och svetsa klart mitt grenrör. För att det är det enda jag har kvar för att starta upp motorn i princip. Det är några slangar och sådär som jag väntar på posten. Men vi drar en sväng dit så får ni följa med.
egentligen så är grenröret färdigt, men det blev väldigt sent idag. Så jag är skittrött. Klockan är ungefär 3 nu och jag ska upp om 2 timmar, så att det blir ingen kul morgondag för mig. Så vi får väl se om jag överlever den. Ja. Jag ska testa att sätta dit grenröret och förhoppningsvis så är mödan värt det att vara uppe till 3 på natten för att plana grenrör. Och därefter, om det är som det ska, så kommer jag behöva plana inloppen också. Kommer behöva porta menar jag. Eftersom att det ligger lite slagg och behöver få dem lite finare. Och jag vet inte om man kan se här, men det ska bli finare flöde in. Okej, ja, men vi får väl testa då. Jag sätter den bara, oj! Jag sätter den bara med några bult nu, så jag väl se. Det känns plant i alla fall. Innan så kunde du vicka med som en banan. Ja, vi får väl se. Tänkte om vi ska testa med turbon. Ja, turbon. Så jag dör om det inte blir bra. Detta är verkligen moment of truth. Yes! Har du inte testat den innan? Jo, men det rör, alltså när man svetsar så rör det sig. Det går ju. Men det är ju... Här inne är det väl 1 centimeter mellanrum. Men det bör ju gå. Nej, det är lugnt. 2 centimeter. 2 centimeter? Okej. Okay. Var tvungen att testa med huven på så att det faktiskt såg okej ut. Och det jag menar är turbon då. Att inte den tar i när man lägger på huven. Så att jag ska börja porta nu. Jaha. Då var det dags. Glömde då det ena slipstiftet hemma. Men jag har det här som jag tänkte köra med och se om det kan hjälpa lite. Vi får se. Va? Är det bra? Ja. Det blev helt klart förbättring. Nej. Kolla där. Jag kan filma mellan lite. Jag har hållit på i kanske max 5 minuter. Och jag har fått bort lite i alla fall. Nu har man kommit en liten bit på traven med dessa 2. Nej, men Jo. en liten bit på vägen. En liten bit på traven kan man säga. Nej. Jag har kommit en liten bit på traven. I Skåne säger man så. Och det är ju fortfarande, det är en stor skillnad. Gentemot det här. Till att få dem så här. Det är därför man portar alltså. För att det ska bli ett smooth flöde när luften strömmar genom grenröret. Och just nu så blir det ju inte det när det är så här massa ojämnheter och kanter. Bam. Portningen är nu färdigt, eller i alla fall färdigt så att jag kan gå vidare. Man kan ju vara väldigt noggrann i ett sånt här typ av arbete och det innebär då att du har ett evighetsprojekt framför dig med en portning. Det är helt sjukt hur djupt man kan gå in i ett arbete. Det kan ta flera veckor om det skulle kunna vara så. Och folk som har varit där själva, de vet hur det är. Men jag väljer nog att sätta stopp för det här jobbet. Och först behöver jag då tvätta av grenröret inuti eftersom att det ligger väldigt mycket metallflisor här i. Eftersom att man har slipat som en galning. Det är som man har fått frågan tidigare när folk har frågat en hur det går med bilen. Och man säger att det går bra, snart klar. Och så har jag snackat i 1 år nu och det vill jag inte göra mer. Så att saker och ting måste fixas. Tanken var först att jag skulle blästra och coata det. Men jag har helt enkelt inte tid med det. Så att det jag ska sätta nu det är brake cleaner och rensa med. Och tryckluft, så jag ska dra en sväng och handla det. Efter det så blir det dags att linda.
Nu är grenröret tvättat och fint. Och ni kanske undrar varför jag sitter vid köksbordet, men jag är faktiskt hemma och tänkte linda det här istället. Och idag så tänkte jag köra på ett nytt band som jag inte kört på tidigare. Detta är då titan. Tidigare har jag kört med glasfiber, och den som har lindat med glasfiber tidigare, de vet hur mycket det kliar om händerna. Det är stört. Och därför snackade jag med några polare som sa att du borde köra med en sån här rulle istället. Den går på ungefär, tror det är 400 spänn per rulle. 50 mm bredd, och längden är uppemot 15 meter om jag inte minns fel. Så den lär ju räcka till min lilla bebis. Sen kommer jag även köra på metallspännband. Och dessa funkar utmärkt till avgasbandage och finns att köpa i nästan vilken motortuning-sida som helst. Finns då att välja både på långa och lite kortare, beroende på vart du vill sätta dem. Ni kommer få se sen hur jag har satt mina. Sen finns det många som diskuterar kring hur man ska linda. Alla har vi olika sätt, men vad jag får till mig sen jag har lindat så ska man linda hårt. För den som undrar så är det så jag gör. Så vi kör igång. She cares about his money in the city where she's from. Her intention is the paper, she don't need no fucking love. She's spilling all this liquor, trying to pass me all these cups. Oh baby girl, I'm torn, and somebody should have told her I pop one. Fuck it, I pop one. Oh girl, I'm on one. Fuck it, I pop one. I pop one. You like us and I got that drink. It could be purple, it could be pink. 10 and a 9, you mix that bitch. Money that we got till we get that bitch. And I'm on one, yeah. You know I'm on one, yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah. Oh yes, oh yeah. Oh yeah, Jag är faktiskt färdig, och resultatet får väl duga. Jag har sett att det blinkat en hel del, och det är för att jag kollar på lite inspo-videos. Man längtar ju bara till sommaren, och snart är det min tur att starta upp bilen. Det blev faktiskt en liten stump över, så att det är väl bra med en 4-cylinder ibland. Som ni kanske såg i videon så använde jag mig av 2 spännband. Men i slutändan då så var det första spännbandet bara till för att hålla upp bandet då när jag höll på att linda. Och sen så i slutändan så satte jag bara ett. Och startade upp linningen vid cylinderna. Och sen så lägger jag dem gemensamt här då till kollektorn. Jag kommer lägga en länk i beskrivningen på vart jag skaffade bandaget och även då spännband och sådär. Samt lite information om denna kameran, om ni tyckte den verkar bra eller dålig. Sen vill jag också rikta ett stort tack till Hypnotic Garage som har hjälpt mig med den här svetsningen på grenröret och att plana det. Jag kommer lägga en länk till deras Facebook, för den är faktiskt värd att kolla upp. Kommer att bli framtida filmer i deras garage också, för de har mycket sevärdheter. Jag har ingen bra svets hemma som är så pass bra så att jag skulle kunna svetsa ett grenrör med det. Så att det får väl bli nästa uppgift för mig, det är att skaffa en bra svets. För det är faktiskt någonting som alla bör ha i sina garage. Nu var det lite svårt med... Jag känner att jag börjar bli lite trött i armen av att hålla kameran. Men i nästa avsnitt så kommer ni få se Mattes Supra. Och nu, där kommer vi sätta in motorn i hans bil. Och det är en smidmotor. God för väldigt mycket effekt. Så jag hoppas att han visar lite mer om den då och berättar sina specs. För det är faktiskt en hel del pengar som ligger i den motorn. För er som inte subscribat än så tycker jag faktiskt att jag gör det nu. Och även då tumma upp klippet, kommentera att ni har sett vad jag har gjort idag. Så att jag blir glad.
Och så syns vi nästa söndag klockan 5. Hej!